är vi på St. Martin på Maho Beach då. Polemma precis landat och givetvis så regnade det när vi dönade ner och skulle ta kort på den. Där har ni stranden. Och här brukar ju folk flyga iväg här då. Så det är fräckt som fan här. Så flyger de ner. Så kommer de in här.